Hallå, hallå! Nu sätter vi oss i bilen. De sitter redan i bilen. Min familj sitter i bilen. Jag ska också sätta mig i bilen. Och vi ska åka till ett ställe där man kan plocka jordgubbar. Ja, vi ska plocka jordgubbar. Följ med oss. Jag sätter mig i bilen. Vi åker bil. Jag sitter i framsätet. Barnen sitter i baksätet. De sitter i baksätet. Jag sitter i framsätet. Vi åker bil. Vi är framme och det är många bilar här på parkeringen. Det är många bilar. Det är många som vill plocka jordgubbar. Jordgubbar är gott. Vi tycker om jordgubbar. Och det är roligt att plocka jordgubbar. Det är kul. Nu går vi till kassan. Vi ska gå till kassan och väga våra hinkar. De här hinkarna, vi ska väga dem och betala såklart. Självplockning. Det är en kassa. Vi kan läsa här. Det står plockavgift vid ingång 100 kronor. Vuxna 100 kronor per person. Barn från 3 år 25 kronor per person. Barn under 3 år går in gratis. Mot uppvisande av kvitto dras avgiften av från kostnaden för de bär som tas med vid utgång. Har man plockat för en mindre summa återbetalas inga pengar. Välkomna! Så här tar du hand om dina ulvagubbar. Jordgubbar. Här finns information på engelska. De står och väger. Ska väga. Tack så jättemycket. Vi går mot parkeringen så står det personal där. Vi har fått ett kvitto. Här står Ulvagubben och adressen. Telefonnummer. Kvitto. Finns 23 juni. 1011. Kvittonummer. 200 kronor har vi betalat för 2 vuxna. Och 75 kronor för 3 barn. Det är 25 kronor för ett barn. Totalt har vi betalat 275 kronor.
Och vi har betalat med kort. De har även skrivit 0,280 gram. Det här är vikten. Så vår hink väger 280 gram. Okay. Där står toaletten, så vi ska gå på toa. Diana vill gå på toa, vi ska gå på toaletten. Vi kommer strax. Nu ska vi gå och plocka ljudgubbar. Ja. Kom. Kom. Ja. Då kommer ni få den här raden. Man får börja plocka här. Och sen plocka in. Och ni får bara plocka på innersidorna här. Så inte söka över. Och försök. Może to mają video. Ty budę? Może to mają video. Titta vilken stor ljudgubbe. En stor ljudgubbe. Många människor plockar jordgubbar. Många människor plockar jordgubbar. Här är ljudgubbar. Den här ljudgubben är mogen. Den här ljudgubben är mogen. Den här ljudgubben är inte mogen. Omogen. Den här också, en grön ljudgubbe. Inte mogen, men det här är en mogen ljudgubbe. Man ska plocka bara mogna bär. Bara mogna ljudgubbar. Så den här är mogen. Och den här är också mogen. Den ska jag plocka. Jag plockar mogna ljudgubbar. Men jag plockar inte omogna ljudgubbar. Jag plockar och lägger dem i hinken. Det här är en hink. En hink. Vi ska plocka en hel hink. En hink. En hink med ljudgubbar. Vi plockar ljudgubbar i en hink. I den här hinken. Den här ljudgubben är inte bra. Den är dålig. Det är mögel. Mögel. En möglig ljudgubbe. Jag plockar den och slänger i gången här. Den ska vi inte ta med oss. Vi ska inte äta den, utan man bara slänger den. Den får ligga i gången här. Tycker du om ljudgubbar? Ja. Varsågod. Danko. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tycker ni om ljudgubbar? Ja, jag tycker om dem. Arina, du också? Ja. Vad bra. Så.
Nu är jag nöjd. Jordgubbarna är mycket goda och söta. Åh, vad goda de är. Vi har plockat, får jag visa hinken. Här är vår hink. Vi har plockat så här mycket jordgubbar. Nu måste vi gå och väga dem. Och se hur många kilo det blev. 1 kilo, många kilo. Så vi ska gå och väga. Ska vi gå? Vi går nu. Vi går. Det är verkligen många bilar här på parkeringen. Det är många som har kommit hit för att plocka jordgubbar. Här, varsågod Alexander, du får hjälpa mamma. Ja, du kan bära jordgubbarna till bilen. Det är fint väder idag. Titta. Himlen är blå. Solen skiner. Var är solen? Där. Solen skiner. Det blåser lite, men det är varmt. Det är mycket varmt. Jag har en tröja på mig, men det är varmt. Jag svettas. Jag måste ta av mig tröjan. Det är varmt. Det är varmt. Jag tar av mig tröjan. Det är varmt, jag tar av mig tröjan. Nu ska vi åka hem och baka en jordgubbstårta. Tjejer, vill ni ha en jordgubbstårta? Ja, det blir en jordgubbstårta ikväll eller imorgon. Jag vet inte. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Länken eller adressen till den här platsen lämnar jag under videon. Så att ni vet var det ligger. Nej. Vänta. Så att ni vet var det ligger. Vi ses i nästa video. Hej då, ha det så jättebra. Hej då.